hver eneste komma. Night Flight Scandinavia, back on your back. Back on your back again. Ja, det är ganska ball tycker jag ändå. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Det är ungefär som din finska. Det är utrikiska. Det är som din finska. Kulle. Nej, du aktar dig. Kulle. Du vet det jag. Kulle. Okej. Okay. Sure. Finns det någon som är finskspråkig? Ring till TV Skandinavia och berätta vad kulle betyder. Det är 08-301-300 och det är landskod innan. Ja, ja, jag har lärt mig någonting helt annat och det var inte alls på den bogen, men jag hoppas hjärtinnerligt att du har rätt och jag har fel. Jesper Wallin är alltså en sån här kille som har ett enormt ordförråd på olika språk, men det är såna ord som inte är så gångbara. Åh! Precis. Åh! Hörrni, ring jag kan fler, exakt. Yeah! Och det betyder 300-300, säger du. Exakt, alltså så. Åh, yeah! Åh, betyder 08. Jag håller på att lära sig stockholmska. Del 1. 08-301-300 och ingenting annat. Förra gången så hade vi fullkomlig kaos här i bygget. För att det var så, oh titta, det var kul. Det ringer, skynda dig och svara. Vem kan det vara? Jo visst, det är Tony här. Vad heter du? Tony. Tony? Ja. Läget idag? Jo, det är fint. Pigg och vaken? Ja. Har varit uppe och tittat på morgonsändningen också? Ja visst. Du menar allvar? Ja. Du var uppe klockan 8 i morse? Ja. Så här ser Tommy ut. Ja. Där har vi där har vi dig ju. Jag hittar en bild på dig där. Ja. Det är ganska hårt att stiga upp så tidigt. Ja, så där. Ja, vad ska vi tala om då? Är det något speciellt du har, du vill någonting speciellt du vill tillägga nu till alla dessa 36 miljoner tittare som hör din röst nu över hela Europa? Var ringer du ifrån? Jag ringer från Salem. Från Salem? Ja. 2,5 mil utanför Stockholm. Ja, Botkyrka. Ja, visst. Det är ditt område det här. Ja. Jag var diskjockey där på en ungdomsgård. Vadå? Jag kommer inte ihåg vad den hette, men det var i Salem i alla fall. I träffen? Ja, det är möjligt. Ja. Hälsa alla på träffen. Ja. Träffen, det finns nog fler ställen som heter så. Jaha, är det något speciellt vi kan bjuda dig på idag? Ja, visst. Ja, visst. Ge oss ett förslag. Varför inte Halloween? Halloween. Halloween. Vi skriver ner på en lapp. Vi skickar över till vår löpare som går upp i köket. Och det kan ju passa bra ikväll då. Tittar, ja, det är ju Halloween. Nej, nästa lördag är det Halloween väl? Mm. Ja, det är det. Nästa lördag är det Allhelgona. Ja. Då kommer vi ersätta Jesse med ett... Ni kommer inte märka någon skillnad. Nej. En sån här stor pumpa med hål i ögonen. Det blir nice. Ja. Hörde du? Ja. Jag ska bjuda på en annan. Förra veckan, jag vet inte, tittade du förra veckan? Natten. Ja. Ja, visst. Då var det, kanske du la märke till att det var problem med telefonerna här. Det är så här, vi hade inga problem och våra tittare hade inga problem. Det var bara att Televerket hade stora bekymmer att distribuera de här telefonsamtalen för det var så hemskt många. Och det är alltid någon procent som slår fel, någon promille. Ja. Och den promillen orsakade kaos på Televerkets central. Ja. Och då lovar jag att spela en video för dem och det tänkte jag göra nu. Förstår du vart jag vill komma? Ja. Ja, det blir Robert Palmer, Simply Irresistible. Är det okej? Okay? Jo då, det duger. Va? Det duger. En gång till. Det duger. Det duger, that's enough. That's okay. That's all right. That's all right, mamma. All right. Okej, okay, Tommy, ha en mysig kväll där i Salem. Ja, det är samma. Hej då. Spara hela natten till klockan 5. Ja då. Vi stänger 4 förstås, men det gör ingenting. Här kommer en riktig Benny Hill-video. Ja. Simply Irresistible med Robban Palmer. Hej då. Hej Robert Palmer, det är synd han är med på videon för han skymmer liksom den vackra bakgrunden där. En trevlig herre i studion har vi och vi har Sven också. Jag vet inte om man kan säga så här. Vad har ni tänkt titta på då? Ja, vänta. Varsågod. Där. Ja. 16.2 kom, hörs jag. Ja då. Jag har fått Anders Glenmark som gäst här som jag hälsar välkommen till TV Skandinavia. Tack så mycket, tack. Jag vet, du kanske tycker det här är tradigt, Anders, men det är liksom svårt. Nej, men det är svårt att inte tala om din roll som producent. Jag vet att du säkert vill tala om det här också, men det är för sig ganska naturligt att man tar upp det. Jag satt hemma nu ikväll och kollade på Jakob Stege med ett gäng kompisar och det var nästan ingen som visste att du ligger bakom både Eva Dahlgren och Orups sista LP. Nej. Så att, men jag tycker det ska nämnas dock. Ja, när började du jobba med Eva? Med Eva började jag jobba från början. Vi tog upp eller började med hennes grej tillsammans och satte ihop hennes band och allt det här. Men jag tror det var 1900, ja, det var ungefär 10 år sedan kan jag säga. Mm-hmm. Skulle jag tro. Mitt på 70-talet jobbade jag i skivbutik. Mm. Och då hade jag en kvinnlig kund där som var jättesöt. Mm-hmm. Om man säger så. Och så en dag så kommer hon in. Jag har träffat honom! Jaså, vem då? Så kollar hon upp armen. Anders Glenmark, han skrev autografen här.
Du var lite så tonårsidol på 70-talet. Nej, jag vet inte om jag vill påstå att jag var det. Jag tror inte jag nådde ut till dem jättestora när jag var tonårsidol på det sättet. Så att det var masshysteri. Så där. Nej, men det var någon sån här Donny Osmond typ. Eller Michael Jackson. På sin men du hade i alla fall en solokarriär. Ja, det hade jag. Jag hade den ett tag. Och sen la jag av den igen. Ja. Och sen gjorde jag andra saker. Och så har jag tagit upp det nu igen då. Du gjorde andra saker. Var du inte alls musiksvängen då? Var det? Jo, nej, jo, jo. Alltid. Alltid, mm. alltid musik. Du har studiemusikat och körat. Och... Ja, jag har gjort allting och jag har gjort med avsikt också verkligen velat prova allt. Bara för att vidareutveckla mig själv som musiker, som producent, arrangör. Nu släcks ljuset här inne. Vänta, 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 vänta! Tystnad! Nej, det gick inte denna gången. Om ni sparkar... Vänta, Kära vänner, vi håller just nu på att fixa lite. Jag ska demonstrera att en av de apparater som vi har väldigt mycket nytta av har jag alldeles in till mig här. Jag är lite utanför bild här. Men... Ja, just det. Det här är en lödkolv. Vi kommer senare idag att demonstrera ganska mycket hur man använder den här när man börjar få upp temperaturen nu här. Sven, om du går bakom mixen och sparkar på den svarta lådan med de knapparna så brukar det faktiskt... Det här är otroligt. Så ja, tillbaks till Anders Glenmark och Sven igen. Det är det här som är tjusningen med direktsändningen. Ja, just det. Ja, det börjar bli trist efter ett halvår. Du trodde att det här var på allvar, men det är lite sån här grej som vi gör ibland för att mjuka upp stämningen lite. Ja, bra. Jag känner mig genast mycket mer relaxed. Ja. Nej, men var det någonstans? Jo, just det. Sen började du producera då. Sen började jag producera, ja. När var det? Slutet på 70-talet? Ja, det var ju med Eva Dahlgren då. Ja, det kan man säga. 78, 79 där någonstans. Du har blivit duktig på att få balla sound. Det hör man på Evas sista LP. Mm. Jag jobbar rätt mycket med det. Jag tycker det är viktigt att försöka blanda. En produktion ska ju innehålla så mycket bra saker. Det är ju inte bara att, ja, det ska vara det som du säger. Det ska vara balla, roliga ljudlösningar annorlunda helst. Och också bra arrangemang och en produktion som gärna sticker ut genom att man måste vara lite extra vågad. Man måste våga lite grann, vara lite fantasifull så här, för att komma någonstans. Ja, just den här kören på Jag klarar mig naken, kommer ihåg, den reagerar på direkt. Så här, den är... Ovanlig och ball. Ja, den är just skapad för att skapa attention. Så här, för att man verkligen ska få upp ögonen. För att direkt ska öronen nitas fast vid radioapparaten. Så här. Det tror jag kanske är med den. Hur konstigt att du bara jobbar med Orup? Ja, det var så att det var i hans musikförlag då, som skickade mig en kassett och bad mig lyssna på det. Kan inte här vara någonting, sa de. Mm. Så, jo, det kan nog vara, tror jag. För att jag tyckte det var skitbra då. Tycker fortfarande att det är... Orup är en jätteduktig låtskrivare. Jag vet, jag kommer själv från Huddinge och man hörde alltid talas om honom som killen som kunde göra vilken typ av musik som helst. Va? Mm. Han är ju en fenomenal låtskrivare. Men han är väldigt flitig också, låtskrivare. Han får göra hur många låtar som helst. Produktiv. Ja, väldigt produktiv. Vad betyder du för honom? Gav du honom en knuff i rätt riktning? Ja, eller? Ja, det skulle man väl kunna säga. Det här var ju då... Jag har väl satt färg på hans låtar, kan man säga. Paketerat dem lite i en förhoppningsvis snygg förpackning som man gillar. Och man måste vara ganska ödmjukt med en producent, va? Det är liksom lite känsligt att kliva in i någons låtidéer och börja rodda. Det är definitivt känsligt. Alltså, jag menar, det är många som... Det folk som tar illa upp också. Mm. Om man går in och går lite för långt, så att säga. Men de är i alla fall vana vid sitt sound och vid sitt sätt att skriva låtar på. De ger mig en demokassett då. Mm. Där jag lyssnar också. Så redan så mixar jag det i mitt huvud. Försöker blanda in mina idéer och mina tankar på hur musik ska göras. Så. Och det är klart, för dem så kan det då bli lite sådär nästan snudd på intrång så här, va? I deras musikaliska värld. Så här. Men jag tror vad det gäller Orup och även Eva Dahlgren som jag jobbar med då, så är de väldigt öppna. Mm. Förslag ger mig väldigt fria händelser som producent. Det är ju jättebra. För det är endast då man kan komma med riktigt bra grejer själv. Mm. Nu lite musik ifrån Anders LP Här går en man som släpps... Har släppts, eller? Har släppts i veckan här för 3-4 dagar sedan. Här har vi bröllop. Mm. Anders Glenmark från LP:n Här går en man, bröllop. Jag lyssnar på den här plattan för första gången idag. Mm. Det är bra. Jag fick en favoritlåt här, det var den här går en man, den tycker jag faktiskt, citylåten är. Jaha, ja, det är många som gillar den. Mm. Och den är check. Ja, den är check. För tal om det, vad har han betytt för dig, Leif Check? Ja, det är inte säkert att det har blivit någon platta utan honom, för att det är han som har skrivit texterna då. Jag kan ju inte sjunga lalala hela tiden. Det är så ni jobbar, du är ju melodierna, så är ju Leif texterna. Ja, så är han texterna då, ja. Är det svårt med texter för dig? Det är svårt och
fullständigt onödigt att jag ska göra dem. Jag vill inte plåga svenska folket med teckenspråk. Då blir de så ledsna. Så blir det ingen idé. Nej, men jag tycker att det var man på sin post, så att säga, eller hur? Men jag tänkte på det. Du sa i ett TV-program tidigare idag att du var väldigt inspirerad när du var i Rom. Mm. Var Leif med dig där? För att det är väldigt mycket Rom. Ja, det var han. Han var det? Mm. Ja, ja. Men den där låten är faktiskt skriven innan. Mm. Den där låten, men den som, det finns alltså en låt för den här plattan som heter, kallas, eller vad heter den? Vill du resa vid oss, resa med dig? Då gör man alltså en resa till Rom, då. Det är därför vi pratar med. Ja. Jag är också kär i Rom. Det är en otrolig stad. Det är inte fel, alltså. Nej. Jag tänker sig åka dit igen. Ja. Roma! Vad heter det? Jag älskar Rom på spanska, italienska. Vi har nog ganska mycket italienska tittare, tror jag. Ja, nu. Speciellt när jag säger ciao, bella. Ja. Det är kul. Ja. Men faktum är att du och Leif, ni har alltså jobbat ganska intimt med den här plattan. Jag menar, du sitter inte liksom på kammaren ensam med musiken och så kommer musiken till Leif. Nej, vi bollar i det hela tiden. Så att det är vissa låter han skrivit texten på innan. Då. Mm. Vissa låter som heter Stolt landet, till exempel, som han har plitat ihop själv då, som jag tycker om de här texten. Mm. Ja, det är alltså förfärligt, säger jag då, men jag kan prova att göra lätt på den i alla fall. Så gör vi det och så vidare. Ja. Så ibland skriver jag texten, eller musiken innan då. Ja, ja. Så knoppar han upp en text. Yeah. Nu ska vi kolla på Eva Dahlgren. Jag klär av mig naken och kolla speciellt på den här killen som är med och körar. Eva Dahlgren, Jag klär av mig naken, producerat av Anders Glenmark. Ja, det var något år sedan den här gjordes. Mm, två. Mm. Är det något nytt på gång där, Eva? Faktum är så att vi går in på måndag och börjar på en ny LP. Ja. Det blir då 89 någonting. Det blir 89 i februari, typ, skulle jag tro. Vi hade ett samtal också, någon som har ringt hit på 08 301 300. Hallå i luren. Ja, hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Roffe. Roffe, tjena Roffe. Jaha, jag tänkte fråga dig, Anders. Du verkar ha varit med i branschen ganska länge. Mm. Och då måste man fråga, hur kan du se så välbevarad ut? Hur kan jag se så välbevarad ut? Ja. För det första får jag väl tacka för komplimangen, det var ju trevligt. Ja, jo, men jag tänkte... Nej, sminket, liksom, vet du. Ja, du verkar ha varit med, du har producerat. Och... Du ser honom i verkligheten. Jo. Nej, men jag tänker liksom mer på att du har producerat och du har även skrivit egen musik och sådär, va? Mm. Och det verkar som du håller på rätt länge. Men jag tänker du verkar rätt erfaren inom musik, va? Mm, jag hoppas det. Ja, jo. Ja, man läser efter ett tag så här, man har hållit på. Nej, men det är väl så att musiken håller mig ung, tror jag faktiskt. Därför att det är ju min stora kärlek här i livet, att hålla på med musik och spela och sjunga och vara glad. Så jag tycker ju det är så roligt, vet du. Och jag vet inte, det är väl så kanske också att man i den här branschen så måste man hålla sig ung. Man måste hålla sig ung, fräsch, informativ och hela tiden vara med i svängen, så att säga. Jo, jag hålla upp och då håller man sig eventuellt ung då. Jo, jag må ju säga att din musik, den är ju liksom verkligen glad. Ja, mot många andra svenska artister som jag tycker själv att det är verkligen glad musik. Ja. Den är annorlunda. Det var kul att du tycker det. Ja, nej, men jag tycker det verkligen det. Jag fick den LP här nu alldeles nyligen. Mm. På undanvägar, så att säga. Så jag gratulerar och hoppas verkligen på framgång. Vad kul, tack. Vilken låt tycker du bäst om då? Ja, all den som du spelades nyligen. Bröllopet? Ja. Ja. Den är suverän och videon är... Den är så annorlunda mot de svenska artister då, som har gjort video som jag har sett. Va? Den är helt annorlunda. Ja, vad kul. Ja. Tack så hemskt mycket. Ja, detsamma. Mm. Tack så mycket. Hej. Det var stillbildsfotograf som hade gjort den här videon. Sommar på skivbolaget. Ja, faktiskt. Ja, han pysslar väl lite video också. Men ja, det är en firma som sysslar med både med stillbilder och videos. Lite annorlunda koncept. Ja. Vad händer nu? Ska du ut och promotion här? Det hinner du inte. Du, det har jag redan gjort. Ja. Så att det här som vi håller på med precis just nu, det är det sista promotion-grejen jag kommer att göra för den här plattan. Sen så får jag hoppas att... Sen kommer du vara inlåst i studion. Och sen ska jag jobba med Eva Dahlgren. Ja, men du hinner inte ut och... Inga turnéer och sånt. Spela någonting? Icke, nej. Just nu, nej. Känns det tråkigt? Skulle du vilja följa upp den här? Följt upp LP med en spelning? Jag följer hellre upp LP med en ny LP. Ja, ja. Som jag... Jag tycker, du är mer studioräv än scen. Det är definitivt. Jag tycker det är kul att spela ute också, men under ordnade former, så att säga. För att sätta upp en grej på scen och få den riktigt bra, det tar sin tid. Alltså jag vill att man jobbar fram det, så det blir visuellt bra, vet, med bra ljud och ljus. Det tar sin otrolig tid att sätta upp det. Mm. Och så tycker jag det är schysst mot publiken om man har kanske en platta till i ryggen, så att man har 20 låtar väl, istället för 10, va? Mm.
Men du har ju skrivit en annan låt i och för sig, men det, ja, det är alltid det, roligt. Ja, jag kan inte sjunga Nu bubblar blev det så häftigt i mig från 1979. Jag tycker inte det. Känns inte rätt. Inte. Tack Anders för att du kom hit. Lycka till här nu. Ja, tack. Här kommer Prefab Sprout, önskevideo från Anders Glenmark. Du må ta det rette, ta Cloette. La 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 la, det har vi aldrig hört för. Night Flight, vi hade Anders Glenmark i studion här. Vad blev Sven av? Gick han? Han bara försvann. Jag tänkte att vi skulle talas vid lite om vad som kommer att hända vidare i sändningen här. Vi har allt möjligt att bjuda på. Vi kommer att prata med några här från en grupp som heter Silver Mountain bland annat. Och vi kommer att ha en night fight i vanlig ordning med fina priser och mycket bus. Och som vanligt vill vi att ni ska medverka så mycket ni kan. Slå en signal in här på 301 300, det är 08 som är riktnumret. Så hjälps vi åt lite grejer sådär grann. Om ni har något speciellt ni vill höra så ska vi fixa det. Och om ni, ifall, ni har något speciellt att säga så är det bara slå en signal. Så jag talar lite osammanhängande just nu för jag håller på att titta på några siffror som man nämligen hade. Det var fel där, men nu är det rätt. Elton John. Faktum är att John har blivit mer och mer lik på Drammen. Faktum är att han har lagt ner massor med pengar på hårtransplantationer. Jag tror du menar vad synd om han för att han har så stor lägenhet med massa rum på lägenheten där och skulle liksom... Jobbigt att städa. Ja, precis. Ja, det var det jag tänkte. Skitsyn om honom. Han har köpt ett, det kanske var länge sedan, han köpte ett slott nere i södra Frankrike, den här mannen. Det är väl en 10 år sedan. Blenty. Ja, just det. Han hade pengar, men han hade någon större bekymmer för den mannen. Nej, jag tror inte det. Det var en gång med Paul Anka. Han, ja, inte pengar, men hårtransplantation. Gjorde han också utan att lyckas. Det är inte så lätt det där. Nej. Så att man kanske ska vara rätt stolt när man, att man är, har man så har mycket. Man har en kalufs än så länge. Man har ganska mycket. Ja. Du har mer liksom... Det är mer... riktigt, ja. Jag undrar hur jag låter. Jag var också så här otroligt kryll när jag var mindre. Alltså. Ja, jag var otroligt rakhår när jag var mindre. Ja. Och så gavade de enormt åt mig. Det var en sån här förpackning, du vet, sån här Svinto. Så på baksidan så står det Svinto har fått en liten och så har de klippt dem ut den och sånt. Jag var så mobbad! Jag känner igen det där. Jag vet hur det är. Kan vi inte ta ett program och bara tala om våra bekymmer och så? Och när jag var alla lite komplex. Ska jag ta det? Johnny Kemp. Det är skumt namn det där. Johnny, kom igen, Kemp. Ja, så kan det vara. Just Get Paid, Friday Night, och det är inte riktigt rätt. Det är ju söndag, ni visste det. Hallå, vem talar vi med? Jo, det är Thomas från Trollhättan. Thomas från Trollhättan. Oerhört skojigt att du ringde. Du hade rätt svar på tävlingen. Det var trevligt. Ja, ja. Vad var det rätta svaret? Ja, det måste ha varit David Bowie. Yeah! Ja! Great! Vi måste hitta på en fråga också till dig, för att vi har ju faktiskt inte haft någon tävling. Vem skrev Let's Dance 1985? Och det, frågan. Så var det. Det måste ha varit Ola Håkansson, va? Ja, det är också rätt här också! Det är inte nej, rätt. Nu har vi inte mycket kvar att lilla ut faktiskt. Nu är det bara mixerbordet. Hoppas inte att du har rätt på nästa fråga också. Ja, kan du tänka mig det, ja. Vilken tv-station talar du med just nu? TV-stationen Nightlight Scandinavia. Ja. Men det är inte där rök bildmixen. Det var inte riktigt. Ja, det är ingen större förlust kan jag tala om för dig. Du kan komma och hämta den här. Men du? Ja. Du, vi är två stycken. Ni gör en toppen insats, grabbar. Tack. Känner men, du? Ja. När kommer ni på anständiga timmar på dygnet? Anständigt, anständigt. Jag kan väl inte rå för att... Ja, men om man säger så här, om vi sände tidigare, då hade du varit ute och stuffat. Då hade du missat oss. Antagligen, antagligen. Ja, men i alla fall, alltså, när kommer ni på sån här
trevliga timmar. Ja, någon gång nästa år, 89, kommer vi sända lite oftare. Det finns väl en viss idé om att det skulle kunna bli night flight varje dag mellan klockan 23:03, och det tycker vi är ganska vettig tid. Men andra sidan, varför sända ett oanständigt program på anständiga timmar? Är inte det kasta pärlor på svinen? Det är bättre att vända på det, ja. Just det. Jag tycker vi passar ganska bra så här dags. Vi är pigga och vakna nu i alla fall. Det är mer än vad vi är på morgonen. Känner du någon som heter Paul Johansson i Trollhättan? Diskotekägare? Ja, numera Salin, tror jag, va? Ja, så heter han, ja, just det. Du vet vem det är? Nej, det vet jag. Det har aldrig varit alias Paul Paljett. Ja! Alias Paljett, ja. The Bump, The Bump. Han bump, gjorde bump. En bra låt den där med... Alla dansar Bump. Och det var någon den växer som en svamp. Just det. Ja, det är megakul. Diskjocken, clown. Clownar runt. Nej, vi måste få ta... Känner du Paul? Kan ja, inte Beta det... ringer hit? Vi gör en video med honom. Det är trevligt. Tack ja. För det. Beta ringer hit. Hej, jag tror detta. Hörde du? För det första har du tvn på alldeles för högt, men det behöver du inte skruva ner nu. Vi skickar någonting till dig. Vi vet ju inte, det priset har vi inte kommit på nu. Åh, vad bra, du skruvar ner. Någonting ska vi hitta på, eftersom att du kunde svaret på en fråga som vi inte hade ställt. Just det. Vänta nu här. Ja, det var något sånt. Någonting sånt där. Är det okej? Okay? Tackar för det. Ja. Ha det så bra. Fortsätt titta. Okej. Okay. Hej då. Eller det kan man kanske göra. Teardrops on my pillow. Wait, footsteps in... Ha, är vi inte coola nu här? Hur är man när man är cool, Sven? Nej, jag är så mega cool, alltså, att jag orkar knappt snacka med dig. Alltså. Va? Jag har ett par andra här. Jag tycker snackar, de här är balla. Snackar du med mig? Har du sett dem här, alltså? Okej! Superfly, back on your back again! Karin Söder som har kommit. Det var ganska lik, tycker ni inte? Hej allesammans! Och nu ska vi över till någonting helt annat. Och vad är det för någonting du har ingen koll på? Karin, alltså. Karin. I hate myself for loving you, you know. I hörnet nu, för tillfället, har vi Sven Hallberg och en representant för den svenska gruppen Silver Mountain. Varsågoda, grabbar. Det här är Jonas Hansson i gruppen Silver Mountain som finns här live i studion just nu. Hej Jonas, välkommen. Tack. Jag måste säga det ärligt talat. Nu är inte jag expert på hårdrock, men Silver Mountain hade jag inte hört talas om förrän du ringde. Hur länge har ni funnits? Sen 79. Ja. Jag har turnerat i Japan, det är ganska kultigt. Ja. När var det? 85. Jaha. Vi hade löpt ett annat skivbolag innan, som Roadrunner heter de. Och släppt skivorna i Japan och gått bra där. Så åkte jag till England då på sommaren och så fick ett telefonsamtal att du får åka hem och repa, liksom, du ska till Japan. Hur mottogs ni där i Japan? Ja. Var det positivt? Ja. Ja, det var väldigt positivt. Det var ju som, när jag steg av planen så trodde jag var Richie Blackmore. Liksom. Eller det blev den upplevelsen, liksom limousiner och mycket folk på konsert. Alltså. Är hårdrocken stor i Japan? Ja, det är även liksom västerlänningar sådär. Man gick på gatan så kom det fram folk och ville autografa även om de inte visste vem man var. Bara för att man var västerlänning? Ja, det var. Ja. Hur beskriver du Silver Mountains musik? Vilken typ av hårdrock handlar det om? Ja, den är väl... Det är rätt mycket klassisk musik. Jag skriver ju låtarna och så att jag har alltid gillat klassisk musik. Det är lite... Ja, nu tänker jag lite grann på Yngve när du säger så, Yngve Malmsten. Ja. Han jobbar ju också med klassiska teman i. Mm, fast... jag tror jag är mer på mer åt Mozart-hållet. Och han är mer åt Paganini-hållet, tror jag. Du är gitarrist. Mm. Du sjunger med i körerna. Ja, jag sjunger två låtar också. Ja. Så skriver du allting själv. Mm. Det är, ska man tolka det här som att Silver Mountain, det är Jonas Hansson? Ja, det säger ju folk. Ja. Tja. Det har varit så. Du har varit... Det är liksom, det har ju varit mitt band. Va? Vi har bytt folk många gånger. Och... Men, nu består det av Johan Dahlström och Per Stadin också. Ja. Kjell Gustafsson. Ja. Keyboard hade ni lite varierad. Ja, Erik är ju med på den här plattan och så vidare. Men han har ju gjort annat nu för tiden. Vi ska göra så här, vi ska lyssna på en låt från LP:n. Det är alltid roligare att snacka om någonting som man har hört. Mm. Så här kommer Romeo and Juliet med Silver Mountain. Silver Mountain från Malmö. Och Jonas Hansson finns här i studion. Förlåt, nu ska jag vända mikrofonen, det blir lite läbbigt ljud där, men så. Jonas, det här är er fjärde LP. Mm.
Det här är första på eget bolag. Ja, just. Hur har ni sålt i Sverige? De tidigare plattorna? Ja, de första plattan kom ju ut i Sverige. Den gick väl ut i några, jag vet inte, 3-4 tusen plattor. Men ni har sålt mer utomlands än i Sverige? Ja. Vad gör ni nu? Är ni ute på turné eller? Ja, just nu håller jag på att försöka sälja skivan runt om i världen. Liksom, åker runt och promotar? Ja, eftersom de här plattorna var ute. Ja, de släpptes ju i bland annat Japan och ja, massa andra länder. Och ja, du är din egen nu, eget skivbolag, egen promotion och videon har du varit med och producerat själv också. Mm. Det är tufft det, eller? Ja, det är hårt. Men det är roligt. Men du får man det som man vill å andra sidan? Ja, och så är det vad jag vill göra. Jag får ju jobba med det jag vill göra. Mm. När ska ni ut och spela igen? Ja, nu skivan släppt i Grekland och Sverige. Och så på import då, i en del länder. Men vi fick klart med Japan nu häromdagen. Så den kommer ut där på EMI. Eller ett dotterbolag till EMI då, en etikett. Och den släppas även i öststaterna då. Polen främst då. Vad får du betalt idag? Rysk kaviar eller? Ja. Svårt med valutorna då. Ja. Vi ska säga det att vi har 5 stycken plattor som du kan bli en lycklig ägare till. Inte alla 5, men du kan få en platta i alla fall. Om du berättar för oss, vem skrev Romeo och Julia? Jag tänker på själva det litterära verket. Romeo och Julia, vem skrev det? Ring hit och berätta. 08-301-300. Ja, Jonas, du får lycka till. Ja, tack för att du kom hit. Ja. Ha det så bra. Tack. Det här är TV Skandinavien som finns i luften fram till 4 här på morgonen. Och pappa Wallin sitter där borta. Ja, jag skulle bara se om du var vaken fortfarande. Va? Jag är så vaken. Det här, Romeo och Julia, var inte det Frank Sinatra som skrev den? Det var ganska nära, var det? Ja, nu bränns det verkligen. Du får inte avslöja mer nu. Jag kommer, blir det för lätt. Jag kommer få Tom Jones. Ja, det är snudd på. Ja, jag får gissa vidare här. Det är ganska intressant. Jag tror att jag kanske kan vinna en platta trots allt. Nästa vecka i Night Flight så har vi Miami Sound Machine, alldeles livslevande studion som svenska talar med. Jag tänkte vi tar väl en Gloria Estefan och Miami Sound Machine då för säkerhets skull. Men får ni lära er att räkna. Jaha. Vad gör du? Ja, du hörs inte. Det är alltså... Det är min sladd där. Ja, det är din sladd. Det är, man kan se fel. Fucken. Ja, det är... jag tänkte jag skulle demonstrera hur det går till att löda sen, va? Men det visar sig att det är ett lite annorlunda fel. Det är ett så kallat kabelfel. Så någonstans inne i den här sladden så är det något fel. Ni är förstås oerhört initierade med alla de problem som vi har här. Men jag har haft ett par hörlurar nu som har knastrat sedan 1700-talet. Något sånt där. Men vi ska nog kunna laga det. Säg hej. Hej. Tack. Då kör vi nästa video. Ah, hon är för trevlig. Åh, oh, vindrutetorkarna är på här. Så. Jo då, nu har jag lagat hans mick. Vet du. Säg någonting. Hej, Sanne. Vad bra det blev. En gång till. Vi har lagat. Det var ingen större bekymmer faktiskt. Okej, jag går nu. Hej då. Ja, just det. Vi har väldigt mycket fin elektronisk utrustning som vi nu ska utnyttja för att via mediet slänga långa vågor upp över... Det är någon som är på gång här. Ja, American Radio. Det här låter tungt tycker jag. Here it is, the world premiere of Make Me Lose Control. På slutet är det en radiodiskjocke som talar tungt här. Ja, vi visade förra gången. Men... That's hot off the presses and ready to pull phones. Eric Carmen and Make Me Lose Control. And it's time for Kid Leo to say goodnight. Punch out, wash up, wrap it up. I'll see you later. Såg du? Voice. Men det sket jag ju skulle inte på slutet där. Såg du vilken taxi? Ja, vilket fint vatten det var där. Ja, i bakgrunden långt bort så det var en svanbåt där. Ja, såg du? Det är en himla intressant båt. Att du ska titta om på slutet en gång till. Ja, visst. Det var en Saab 96 som stod parkerad där borta. Oerhört intressant, visst är det. Vad tramsiga vi idag? Ja. Vi har skoj. Hoppas jag kan avslöja att nästa helg kommer kvaliteten att höjas ganska ordentligt här på TV-skandinavien. Ja, då kommer inte jag vara här. Jesse Wallin ska inte vara här. Nej. Så det blir Sven Hallberg, one man show här. Natt som dag. Det kommer att se ut så här på natten. Ja, just det. Det ska bli intressant att se. Så att, vi får väl se vad som händer då. Och jag ska också då ta med mig vissa väsentliga delar av utrustningen så att det blir riktigt skojigt här. Hallå, vem talar vi med? Ja, Daniel Larsson i Västerås. Hej Västerås. Don Larsson, sa du det? Daniel? Ja. Ja, ett slag tyckte du sa Don Jonsson, men jag tänkte, han bor väl inte i Västerås? Nej, han brukar ringa så ofta så att vi tittar nästan så för att lägga på. Hur är läget i Västerås idag? Ja, det är bra. Det är minusgrader och...
stjärnklar himmel. Ni har redan förstås fått er vinter och sådär. Ja, visst. Jag har 4-5 centimeter snö. Allvar? Ja, allvar. Usch, jag ska inte till Västerås. Tycker du om snö? Ja, det är ingen fel med det. Jag gillar inte snö. Jag tycker det är liksom... Det är ångest. Så jag tar en skåning. Ångest att vakna på morgonen och behöva skotta rutorna och man kommer inte fram och snökedjor och renar och björnar på gatorna och pansarvagnar nere i Skåne, förstår du? Där är det otroligt. Försvaret har massvis att göra att skotta fram folk där på vintern. Ja. Nej, usch, nej. Ska jag hålla mig hela? Menar, är det vinter så är det vinter, eller hur? Ja, ja, visst. Säg det till dem i Kalifornien också. Ja. Nej, jag ska hålla mig på Nationalmuseum eller sånt där. Jag tänkte på er, den här utkäcka tröjan ni har, Night Flight. Ja, du menar inte den förstås? Nej, den du har på den. Ja. Ja, de är snygga båda två. Den här är väl inte så dum, va? Nej, men går den att få tag på det på något sätt? Ja, om man kommer hit och klubbar ner mig så kan man ta den till exempel. Det finns bättre, exakt. Det finns bättre metoder. Den är alldeles nygjord så här. Det är en... Faktum är att vi har väl inte bestämt oss om vi ska trycka upp de här. Tror att det finns någon som är intresserad av att köpa den här tröjan? Jo, absolut. Tror du? Den är inte riktigt klar. Det står TV Skandinavia här, men ovanpå magen här liksom. Det ska vi... Det är lite i minsta laget, va? Det såg inte jag först nu. Jag tror du hade spilt saft på den, men det står TV Skandinavia. Ja, det är kanske saft. Nej, det ska bli lite större så här. Det är möjligt att justeras lite grann. Det ska bli våran lilla figur där. Ja, vet man inte. Det är ganska kul, va? Det är Mårten Gås. Zooma in den så du får se här. Ska vi ta väck den här sladden också? Quack, quack. Jag själv är filmdiggare här i Västerås. Är du filmdiggare? Ja, och vi har, vet du det, Sveriges största filmgala nästa helg. Jaha, kalkonfilmer eller vanliga? Ja, nej, det är kalkonfilmer. Är det? Ja, det är det. De är riktigt roliga faktiskt. Oh, det är från en minutare då som ska spelas in och visas upp under en minut. Jaha, så ni gör alltså nya kalkonfilmer? Ja. Vi har ju faktiskt en videotävling här, visste du det? Nej, det visste ingenting om. Nej, där du ska skicka in dina egna videos. Det behöver inte vara en musikvideo, men det kan vara någon skoja eller sjuka eller dåliga bilder du har tagit. Ja. I så fall, om du känner någon eller om du träffar lite folk där, du kan väl påminna dem att de ska skicka in det till oss? Ja, visst, var det för adress? Visar ni det sen, eller? Nej. Det kommer lite senare i programmet, ja. Om du är snäll, så. Ja. Nej, men det ska vi fixa lite senare, det lovar jag, lägga ut i bild. Vad gör jag? Jag ska byta kamera, men det händer ingenting. Så jag vänder mig och gör så här. Ja, det kommer senare i programmet. Oerhört intressant. Det kommer senare. Okej, då gör vi så här för säkerhets skull. Vi kör allting bakifrån. Apropå kalkon-tv. Mm. Hörrni, nu får vi skärpa oss här. Du får höra av dig. När är den här festivalen? Det börjar lite smått nu i veckan med... här filmer om verklighet, det heter det. Är det en stor festival eller? Ja, det är Sveriges största. Det är ju 70 anmälare eller sånt där. Hör du, vi ska ta fasta på det och se om vi har en chans att komma ner. För det har varit jätteskoj att titta på det här. Ja, visst. Eller upp, eller vad blir det? Ja, åt sidan. Ja. Så har vi en blankett, eller vad man ska kalla det, på lördagkvällen. En blankett? Ja, jag har så svårt för blanketter så att jag tror att jag skippar jag fylla i den här stimrapporten. Jag klarar inte ens det. Nej. Jaha, ja. Men... Nej, bankett, jag hörde det. Det är kul med banketter. Jo, där kommer väl ett par hundra då. På Statte Västerås ska det vara. Kan vi inte göra så här att du försöker övertala lite av folket där att skicka in något av de här bidragen? Så lovar vi ska visa det bästa, alltså det som vi tycker är bäst. Minst ja, det bästa. Det finns garanterat bra. Skitbra. Hörru du, nu måste vi rusa vidare. Det är så mycket som händer. Ha det bra. Hälsa alla andra i Västerås. Ja, visst. Hej då. Flight.
i luften fram till klockan 4 här på morgonkulan. Jaha, idag hade vi besök av Visitors, ni vet det här svenska gänget som låter precis som de var från England eller något annat land. Mycket internationellt sound. Här är de med nya singeln Nothing to Write Home About på TV Skandinavia. Klockan är 17 minuter i 3 och telefonnumret dit är 08 301 300. Nothing to Write Home About där med Visitors, och i telefonen har jag med mig, hallå! Tjena! Tja Diddy! Läget? Diddy i Bye Bang! Just det! Sitter i bilen, turnébussen? Vi sitter i turnébussen, ja. Var är du någonstans? Vi är i Falun nu. Vi har varit i Rättvik. Jaha. Och spelat. Hur var det i Rättvik? Kanon. Kanonbra? Ja, visst. Mycket bra. Bra publik? Ja, nöjda. Jäkla liv i bussen. Hörrni, kör försiktigt. Det är halt ute. Det är mycket halt. Vi har precis varit ute och slått en drill. Vi halkar omkull allihopa. Livsfarligt. Ja, visst. Vi hade besökt av Silver Mountain här förut ifrån Malmö. Ja, just det. De hade kört runt med sin BMW så att de hade legat på taket. Nej, det är sant. Så det är livsfarligt. Silver Mountain, det var där de här killarna spelade med som spelade med Yngve Malmsteen nu. Ja, just det. Spanna igen, så ja. I Japan. Just det. Du, ni får ha det så bra då. Detsamma. Hoppas ni har någon bra video med Bye Bang. Ah, Bye Bang, Someone Like You. Vad heter det? Vänta nu här. True Love heter det videon. De har varit med många gånger på Night Flight. Och faktum är att jag har hittat kuvertet så här. Det stod till Sven från Diddy. Jag har en tusenlapp i den här. Jag undrar vad det kan vara. Om det kan hänga ihop på något sätt där. Ja, undliga är och herrans vägar som man brukar säga. Hörru, vad händer nu? Du har en... Jag träffar några tunga gossar i veckan. Ja, det här är kultigt alltså. Du ska nästan stanna kvar och titta på det här. Granskat det här. Har du gjort det? Jag kan säga att det här är kult. Det är väldigt svårt när man... Fattar du vad de sa? Ja, det gjorde jag. Bitvis. Ja, det mesta förstår jag, men emellanåt så är det väldigt svårt att uppfatta vad de säger. Ja, de har ett eget språk. Ja, de har ett helt eget språk. Vi talar om megarapparna Public Enemy, som var faktiskt och besökte oss här ute på gatan. Och jag gjorde en ganska lång intervju med dem. Man här liksom, så ja, att intervju? Det är inte detta. Det liksom, munnen går nonstop på den här killen. Ja, just det. Spana. Yes, have you done any record? Have you done any record? Nej, det var ingen fara. Jag var dubbelt så lång som dem, så det var liksom... Ja. Shut up! Ja, inte riktigt, men nästan. Det fick vara det stuket, för annars så fick man inget vettigt ord av dem här. Jag tänkte vi kör väl det då? Ja, då. Ja, så titta noggrant nu. Nej, ja. Ja, nu börjar han trycka på knapparna. Jag har ett system här, men jag får aldrig göra som jag hade tänkt, vet du. Okej. Får jag försöka nu då? Good luck, Sean. Om jag gör så, och så gör jag så. Varsågod. Hur länge är det vi sänder egentligen? Hallå? Ja, det vet du fan, hörru. Du vet? Fyra, va? Nej, det måste vara längre än så. Det måste vara det. Ja. Var du fel kanal på tvn eller varför piper det? Jag vet inte, jag håller på att giddra med videon lite. Det är lite sinnet här. Den har fått någon ryck. Har du fått någon ryck? Ja, visst. Har du fått den att fungera nu då? Nej, den har spettat ut här totalt. Här. Ja. Det behöver ingen video, vet du. För att utvecklingen blir så att vi kommer sända så kopiöst mycket direkt sen bra tv så här. Så att, eller i alla fall tv. Så att videon är helt överflödig. Du skruvar ner tv-ljudet lite, kan du göra det? Jag skruvar ner tv-ljudet. Mm. Ja, det är lätt fixat. Jag menar det. Vem är det vi talar med? Ja, det är Janne. Tjena Janne. Tjena. Pigg och vaken fortfarande. Ja, för fan. Men det är på snöret eller vadå? Ja, ungefär. Är du trött? Nej. Nej. Jag kan inte annat att göra. Jaha, har du inte varit ute och svirat idag? Nej, dåligt med det. Du har varit jättedåligt med det. Ja, vi ska ha en tävling snart här. Har du sett någon av de här nightfightarna för? Nej, faktiskt inte. Inte? Du menar några tävlingar? Mm. Du kanske aldrig sett Night Flight förr? Och jag har gjort det av misstag. Jag visste inte om att jag hade det, så att säga. Misstag? Hör på den snubben. Vi ska göra en prov med dig. För vi har hållit på nu i 1,5 år att försöka utforma en tävling som skulle kunna gå i linje med våra tittare, va? Och att komma på rätt nivå på något sätt då. Och priset blir då en singel på Rains nya singel som är mega bra. Eller det kan vi skicka till dig till exempel. Plus en annan liten bonusgrej tror jag visst här. Är du pigg på att haka på en sån här grej? Ja visst, gjutet. Ja. Det här är en tävling vi jobbar ut efter väldigt hårt jobbande. Kan du se den här? Ja, jag ser den. Bra. Bra. Sen har jag lite olika liksom såna här som ska passa in i hålen här. Ska vi se. Om jag håller, det finns... Gäller att ha hålvana här. Ja. Om vi börjar med den, var tror du den ska vara någonstans? Ja,
Ja, ärligt talat, jag tror den ska vara till vänster kanske. Nej, där någonstans, ja. Ja. Och, nej, det ser dåligt ut. Ja, jo, ja, men titta! Ja, vi har, och så har vi lilla björnen. Ja. Digen. Kan den vara någonstans? Den, ja, där, ja. Just det, bakåt där och så i där. Ja. I där, ja. Och så har vi lilla bä. Det är svårt där alltså. Mm, jag måste få lite betänketid. Mm. Da, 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 ah, ja, högst, da, da, da. Högst upp till höger där tror jag. Vänta, ska du se. Ja, det hjälpte. All right. Okej. Okay. Åh gud, vad begåvad. Sven gick hem. Sven gick faktiskt hem för han hållit på med den här en hel timme. Han fick det in nallen där alltså. Den klarade först. Ja, visst. Det här är bra. Det kör vi. Den här tävlingen kommer vi utveckla. Nästa gång ska vi göra en svårare med bara två bitar istället. Nu ska vi se här. Du ska skicka en platta till dig. Du skickar en platta. Ja, ska jag göra. Det är ganska hyggligt. Ja. Och vi bjuder på portot också. Oj. Ja. Jag vet inte, har du tagit din adress och sånt där? Nej. Nej, det har de inte gjort. Då får du hålla dig kvar i luren så ska vi ta och koppla tillbaka det till telefonissan. Får man önska en video? When you wish upon a star, how I wonder where you are. Hallå där. Ja, ursäkta. Ja, det är... Ja, vad vill du höra för någonting? Har du något gammalt med Levet? Med level 42? Just det. Är det någon speciell du har i åtanke så här? Ja, jag vet inte om de har gjort någon video på Love Games, men om de har gjort det så... Det har de gjort, men jag vet inte, vi har den i arkivet här. Love Games med level 42. Mr. King som spelar bas. Ja, just det. Mycket bra. Vi gör så här, det är så vanligt att ni som kommer in i sändning så här, ni önskar alltid videos som jag aldrig lyckas hitta, eller inte har tid att leta efter. Men jag ska... Du kan få lite alternativ då. Okej, ge mig ett alternativ till, sen måste vi rusa. Microkid. En gång till. Microkid. Också level 42. Ja, I'm gonna do my best, you know. Ja, det är lugnt. Och om ifall att vi inte hittar dem, kommer du bli oerhört deprimerad då? Vi tackar för ett bra program. Det är suveränt att man kan ringa. Det är skitballt, tycker jag. Ja, det är lite annorlunda, va? Helt guldet. Om vi inte hittar din låt, blir du väldigt deprimerad då? Ja, då bryter jag nog ihop faktiskt. Då tycker jag du ska titta på nästa video och lära något nytt om livet. George Harrison, This Is Love. Hade jag varit artist så skulle jag... Alltid när jag varit så stor så skulle jag alltid... Ja, nu är det smink igen. Då hade jag sett till att gjort alla videos på någon liten ö i Söderhavet. Med en litet parasol, så här är ganska fint, eller hur? För det är grundlig då. Vad tycker du här? Nya stuket, alltså direkt från Mars. IT:s lillebrorsa, TV. Hallå, vem är det vi talar med? Det är Jeppe Karlsson. Jesper, hej, välkommen till Night Flight. Tackar. Du var en av de här duktiga som kunde svaret på vår Night Flight. Det var lite annorlunda denna gången. Jo. Var det svårt? Ja, de klarade de första. Du klar... såg jag en skylt där i bakgrunden, det tog Batman. Det var, gjorde det? Ja. Du såg det? Ja. Din fuske. Nej. Ja, Batman, det låg skylt. Ja, vänta, det var någonting. Jag såg namnet någonstans i alla fall i studion. Det måste vara telepati på något sätt. Har vi någon Batman-grej här? Ja, jag kunde ju faktiskt några av artisterna. Ja, faktiskt. Vi har en tavla på Batman, men så långsökt hjälp tror jag inte det var. Jaha, då får vi väl ta och skicka dig ett pris. Ja, tackar. Har du en klocka? Nej. Det har du inte? Nej. Det är dags att få en riktig klocka då, med andra ord. Ja. Mm. Du ska få en Swatch. Har du sett de här nya de har gjort? Jo, oh, jag har sett dem på bild lite här och där. Jag har ingen i studion just nu, men vi ska ta och skicka en sån till dig. Ja, det tackar man för. Så får du stolt promenera omkring på staden med armen så här så att alla ser dig. Det ska jag göra. Vad ska du hitta på imorgon när det är söndag? Ja, det blir vi till att ta det lugnt. Vila ut efter att jag ska kolla på det här. Behöver man vila efter det här? Jo. Jo? Är det något speciellt, du har ingen speciell ritual så här på söndagarna? När jag brukar jobba annars. Aha. Du är ledigt. Jag brukar verkligen försöka sova så länge. Ta en liten promenad i parken och se på en video. Och sen äta pizza och sen äta någonting annat lite senare på kvällen. Så söndagarna är great. Vad jobbar du med? Jag jobbar i en affär. I en affär? Ja. Säljer vad då för någonting, om man får fråga? Tråkig mat, va? Tråkig mat? Han kan inte vara skåning. Mat är det skåret som finns. Det är ju säkert inte så kul i affären när det är packat och plastat och sånt där. Nej, precis. Hä? Jag kommer in till dig så får jag rabatt då.
Ja, det får du väl. Ja, ska jag. Ja, det är jag inte i och för sig. Det var ju hemskt vad jag ser ut i ansiktet här. Jag har sådana speciella solglasögon som man kan ha på sig ute när det är halvdisigt. Nej, jag kan inte så. Ja, ja. Gillar du Michael Jackson? Han är toppen. Bra, då ska vi ta och klämma Michael Jackson för dig. Just. Och de andra 35 999 och 99 tittarna. Så måste det vara, tror jag just. Du får en... du får önska vad du vill, bara det är Dirty Diana. Ja, det önskar jag den. Vilken vill du höra, sa du? Dirty Diana med Michael Jackson. Okej, vi ska se om vi kan fixa det nere på lagret. Okej. Tack så mycket. Du står nu ut 11 minuter till, hoppas jag. Ja, det gör jag. Det är bra, då får du vara med oss till The Bitter End. Tack dig. Hej då. Jag får tantverka i studion här inne. Vad gör du för någonting? Vad ska jag göra? Jag vet inte hur många till jag ska göra. Du kan göra ett par till faktiskt. Jag fick inte plats, nej. Du, inte? Dåligt är det. Ja, det är inte mitt fel faktiskt att jag blivit lite blå i ansiktet. Jag tror inte det. Du håller på att göra fler tävlingar, ser jag. Vi har gått över helt på den här speltävlingen med pussel faktiskt, för att Carina tyckte det var så svårt att göra G i alfabetet i trä så här, men vi kan väl försöka göra det någon annan gång. Så. Vi ska inte tro att texten uppe i hörnet där står Night Flight, där uppe, att det är någon elektroniskt eller något sånt, utan det är faktiskt små träbokstäver som Bengt och Carina snidar ut på lördagskvällarna som vi sen sätter upp nästa lördag. Man har hängt. Så de bokstäver här, om ni ser dem uppe i det hörnet där, de hänger liksom i ett snöre här. Jag kan peta på det så de gungar så här, men det vill jag inte göra faktiskt. Det är sant. En liten stund kvar. 6 minuter. Och snart är det ännu mindre faktiskt. Jag tänkte bjuda på en saga. And only time can tell. Det var något mer jag skulle säga. Jo, den här videotävlingen verkar urarta väldigt bra. Verkar arta sig väldigt bra. Vi har faktiskt ett bidrag idag också. Jag ska se om jag kan hinna slänga på det. Jag har glömt bort det, va? Jag ska göra mitt bästa. Så länge får ni se på Saga. Nej! Vad sur jag är. Det är på videon det där. Alltså. Det var exakt samma ringsignal som vi har här. Brrrt, låter det så här. Det är nästan slut för idag. Jag hoppas att jag har lyckats roa er på något sätt. Det sista kan göra det, eftersom de har målat mig blå i ansiktet, eftersom att ljuset kommer från fel håll nu, så kan jag liksom riktigt förstöra bilden så här. Nu måste jag titta på en grej här. Har ni sett på det här? Det är ganska tufft, va? Eller om man vill bli en muskelbyggare så behöver man liksom inte gå och pumpa så här. Det var kanske inte så bra ändå. Man kan försvinna helt också. Det är egentligen inga större problem. Med teknikens under går allting under emellanåt här. Jag tänkte bjuda på Louis Armstrong som sista låt, för jag tycker det här är en fantastisk låt. Det är egentligen en video. Klockan är mycket så vi måste skyndas på en liten aning. Ni får Oh What a Wonderful World This Is. Här får ni texten. Dennis Henrik, Tommy Lundqvist, Gunnar Nilsson, GSB Film. Det är här vi sitter. Janne Ökvist, Visitors, Mikko Wa och alla, Jens Wallin, det är jag. Tack, Coca-Cola och så vidare. Hej då!